Mikael Ersson från KTH här igen. I det här projektet så samarbetar vi med Scanark och Hjärt. Det är ju ett litet företag, ett SME. Bra. Heter Iron Ark. Det är ett nytt energieffektivt sätt att producera järn. Projektet avser att studera processens uppskalning och utvärdera de tekniska förutsättningar som finns då för att tillhandahålla en storskalig järnprocess. Iron Ark-processen, lite kort bara, man kan säga att man tillför energin elektriskt via en bärgas. Man hettar upp gasen till 20 000 grader ungefär. Den är väl 4 500 ungefär när man skickar in den i reaktorn. Så att det är elektrisk energi som man använder sig av. Om vi tittar lite på potential här. Vi har den dominanta processen, masugnsprocessen. Det finns alternativ som smältreduktion till exempel. Men om ni tittar där på energianvändningen för smältreduktion kontra masugn och koldioxidutsläppen så är det inte särskilt bra i jämförelse med masugn. Längst till höger så har vi potentialen för Iron Ark. Och ni ser att den är mer energieffektiv och den släpper bara ut hälften ungefär så mycket koldioxid som masugnsprocessen. Ja, projektet har hållit på i 2 månader ungefär. Och det första vi har gjort, vi kommer titta väldigt mycket på det här med hjälp av modellering för att skala upp processen. Och det första vi börjar med var att titta på själva penetrationen av jätten in i badet. Och vi har börjat med en vattenmodell för att jämföra våra simuleringar. Penetrationen och hur djup den är jätteviktig för den påverkar omrörningen i processen. Och när vi skalar upp det här, vi har en befintlig plasmagenerator, men vi kan inte bara tro att vi kan skala upp den hur mycket som helst. Istället vill vi lägga till fler plasmageneratorer. Och det är det vi vill undersöka sen. Kan de vara tillräckliga för att röra om i en mycket, mycket större reaktor? Nästa steg som vi kommer göra är att börja modellera själva plasmageneratorn och höghastighetsinjektion in i en slaggsmältare. Okej, bidrag till programmets mål. Det är att reducera fossilberoendet och minska CO2-utsläppen. Om vi tittar på den här bilden så är det lite visionärt. Vi har en pilotskala som vi kommer göra mycket experiment i. Vi har en demoskala som vi kan ta experiment ifrån också. Vi kommer modellera det här och med hjälp av modelleringen skala upp och se om det finns potential eller möjlighet att göra en fullstor industriell skala. Och den industriella skalan, vi tänker oss att den är på ungefär 500 000 ton per år. Och det skulle innebära då en årlig energibesparing på 489 gigawattimmar. Det här är vi övertygade om att det kommer finnas i Sverige inom Vision 2050. Tackar.